har bestämt att vi ska ha en filmkväll. Så du har bjudit hem hela kören. Så det känns jättekul. Ja, jag har ju inte varit på filmkväll med 20 personer någonsin. Så det var raggsocker på. Och sen var det myströja på och så bara njuta. Hej kören! Hej! Jag har faktiskt med mig lite körgodis. Amy, hon överraskar oss med en stor härlig klubba. En stor polkagrej som räcker till hela kören. Vilken fruktansvärt enorm godis. Nej, jag klarar inte av den stora. Nu är det väl ändå dags att sätta ihop filmen. Ja! Är ni spända innan för att veta vilken film det är? Ja! Är ni spända innan för att veta vilken låt det är? Ja! Jag har säkert sett den här filmen 15 gånger och den blir bara bättre och bättre för varje gång man ser den. Det blir nog att skicka fram de många pigga tjejerna i främsta ledet skulle jag tänka mig. Vi får köra lite 80-tals stil på våra kläder. Vad tycker ni? Alltså jag har ju ett hjärta som brinner för dans och naturligtvis vill vi göra en dansfilmslåt. Det är ju ascoolt. Tänk att se alla härliga människor i denna kören i dansutstyrsel. Hur coolt som helst. Det vi kom fram till var att vi skulle försöka ta några danssteg. Sen kommer vi få repa hela veckan och försöka komma fram till vad som funkar och vad som inte funkar. Vi ska banna med dansa brallorna av de andra körerna så det bara smäller om det.